min fina morgonrock på mig. Och idag är onsdag och jag tänkte vlogga. Jag vet inte vad det var. Ja, jag har precis duschat och blåst ner mina små bebishår. För att de är alltid så lockiga, men det är typ händer. De är ändå lite lockiga nu, men ja. Så ska jag låta resten av håret självtorka. Klockan är 7:30, så jag ska typ åka om 40 minuter eller någonting. Frukost skulle jag vilja ha. Men det är inte så att någon kommer upp med det. Så att det får jag gå ner och fixa. Så häng med. Okej då. God morgon. God morgon, god morgon. Jag ville vlogga idag. Ja. Så tänkte jag göra det. Ja, bra. Och så tänkte jag käka frukost också. Yes. Ja, redan där var pappa arg på mig. Alltså jag har så dåligt morgonhumör, så ni fattar inte. Det är liksom helst pratat med mig på morgonen, men jag tänkte nu, jag bara, jag kan i alla fall säga god morgon liksom, men ändå filmar. Och sen typ 2 sekunder efter, jag tog inte med det på klippet, så frågade han typ, när börjar du? Och jag bara, vad fan bryr du dig? Typ så där. Alltså det är inte meningen. Men jag har liksom inte vaknat än, jag orkar inte prata liksom. Jag vet, det låter inte som jag, men på morgonen. Jag brukar säga, ge mig en halvtimme, sen så är jag Vilma igen. Ja, jag tänkte i alla fall jobba lite nu medan jag äter frukost. Fast först ska jag byta om också. Jag orkar inte ta på mig den här varma morgonrocken. För det är jättefint väder ute. Så, jag sitter vid datorn och jobbar lite. Idag så är det skola. Kanske jag sa. Så jag vill egentligen kunna ställa min kamera så här. Jag såg att, vem var det, Manfred som hade skaffat sån? Så här typ litet ministativ, fast man kan typ böja det överallt och sätta den där. Alltså det är så jäkla smart, jag funderar om jag ska köpa det. Det här är i alla fall frukosten. O'boy och yoghurtkvarg och så typ granola på eller någonting. Jag skickade precis till min kompis att jag vloggar idag. Hon bara, fan har du inget smink? Men värsta är att hon är så jävla snygg utan smink. Så att... Jaja, så nu är jag klar. Ska vi ut till... cykeln och dra oss till favorite place, skolan. Men hello! Jävla timing! Och jag tänkte säga, jag filmar ifall det är så att du kommer snart. Så vänta cykeln. Det är inte lika varmt idag. För iskallt. Ja. God morgon. God morgon. Alltså det går inte att vlogga när man cyklar eller eller gå med cykeln. Vad fan? Hallå, är det så att jag bara går till 12 eller 11 nu eller? Ja, jag tror. Känns bra. När man inte kan sitta ute och få sol, då får man sola så här. Det är asket. Eller så gör man så där. Jura, jag kan inte skriva en uppgift så här. Inte fel. Do you remember when we first met? I thought my eyes would fall straight out of my head. Guess we all live in proof. But now we both see love in a different light. Keep the love alive. It's a tricky thing. Det är typ 11 och jag har redan slutat, så det är nice. Nu ska jag hem. Göra lite skolgrejer, sen jobba. Sen lägga mig ut på balkongen och sola. Så, nu är jag hemma. Klockan är bara 11:30. Och det känns så skönt, för att då kan jag få massa jobb gjort nu. Sen kan jag hitta på något roligt. Jag vill övningsköra idag, men jag vet inte om pappa hinner. Han brukar komma hem så sent. Men jag tänkte ta och bara prata lite snabbt om min kanal.
För ni vet, eller ni som har väldigt bra koll på mig vet ju att det är, jag har missat några dagar att lägga upp videos och sådär. Och det finns anledning till det. Det är inte att jag skiter i att göra en video, utan jag har alltid, jag har gjort massa videos. Jag försöker alltid vara en vecka innan och ha klar liksom videos till veckan. Men jag, ni vet, efter jag och Emil startade kanalen så har jag blivit så här mer känslig om vad folk tycker om min kanal. Jag vet inte om det är för att jag känner så här. Alltså jag själv tycker att det är bättre videos på Emil och Vilma kanalen än på denna kanalen. Så jag blir så här att nu räcker inte min egna kanal till, utan det är liksom Emil som gör kanalen. Typ så där. Alltså jag vet inte, det är svårt att förklara. Så jag blir så här, jag blir aldrig nöjd med videon. Jag har gjort massa videos, men jag tar bort dem hela tiden. Jag redigerar och sen tar jag bort dem. Jag hade planerat typ 2 stycken, jag tog bort båda 2 för jag blev så här, de är inte bra, det måste vara top notch nu om jag ska lägga upp på VB. Så jag kände så här, de senaste videorna nu som har kommit upp på VB har jag ändå varit nöjd med. Och jag kände så här, men det här kan jag faktiskt stå för. Det här är min kanal, det här kan jag stå för. Men de andra typ nu jag spelat in, jag är så här, alltså, nej, jag vill inte ha något så där bra på min kanal just nu. För det känns som det är lite mer press nu efter att jag och Emil starta vår kanal. Och missuppfatta mig inte fel, för det är typ det bästa som har hänt. Jag tycker det är så kul, men jag vill ju ändå hålla igång min egna kanal hela tiden. Eftersom jag har många tittare här och så. Och jag tycker det är fortfarande lika kul. Det är bara att jag blir typ nervös av att spela in en video, för jag blir så här. Jag vet inte, som att min kanal nedgraderas lite efter typ Emil försvann från denna kanalen och flyttades till min och Emils kanal. Jag vet inte. Jag kanske bara övertänker, eller så tycker ni så här. Men jag skrev typ senast igår bara, nu har jag suttit 3,5 timmar och redigerat en video här. Emil bara, bra. Jag bara, jag raderar allt precis. Han bara, va? Jag bara, den blev skit liksom. Och den kanske skulle funka. Jag skulle nog lagt upp den om det skulle vara några månader innan liksom. Då skulle jag nog bara, men fan, jag lägger upp den här videon. Men nu känner jag bara så här att fan, den är inte tillräckligt bra. Det ska vara jättebra och jag ska känna mig jättenöjd med videon. Och jag var inte det. Och det är samma idag med vloggar. Jag känner så här, gud, det är inte alls lika roligt. Jag är inte alls lika så här, som jag är med Emil liksom. Men det är alltid svårare när man är själv och vloggar liksom. Alltså jag vet inte, det kanske bara en period och så blir det bättre snart. Nu ska vi fortsätta den här dagen, för klockan är bara 11:30, så jag har redigerat, jag har skrivit min skoluppgift, jag har inte piss att göra. Pappa bara, vi kan överköra, så kommer han inte. Jag vet inte var den är, jag får inte tag i han. Och nu står jag här och alla byggarbetare står runt mig och jag bara, I don't know. Det är ju fönster exakt överallt här, så man står och bara, okej. Det är aldrig tyst heller. Alltså, tror det eller ej, bara för jag inte har någonting att göra nu, så ska jag städa lite. Fan vad ni tycker jag är tråkig med. Ja, fan, jag bara såhär, du vet, vika, varför står ni där? Såhär, vika min klädlåda, den är inte jättefin. Det brukar bli så, även fast jag viker dem ändå rätt ofta, men oj, men gud vad pinsam. Hela det här fönstret, de står här liksom. Gud, ja. Jag viker ändå rätt ofta, men det blir alltid så här kaos efter ett tag, för jag typ inte hittar någonting. Det kommer se likadant ut imorgon, men jag har ändå ingenting att göra. Man måste ha musik dock när jag gör detta. Det är många som har undrat var den här är ifrån, och det är faktiskt från Siba. Vet ni vad som är så bra med denna? Det är att först och främst den är asnygg, och det här är typ en fake modell av en sån här som är designhögtalare som är såhär svindyr. Jag tror den kostar typ 14 000 eller någonting. Man bara, nej. Men den kostar 500 kronor på Siba.
Inte världens bästa bas och så, men alltså den är helt ok. Här, här. Hyfsat i alla fall. Ett tips. You can be my guiding light. Keep me company in the night. Nu har jag väntat i typ 2 timmar på att pappa ska komma för vi ska även köra. Men ja, jag vet inte. Han är seg. Så där, nu sitter vi i bilen och ska övningsköra lite och övning och övning, jag kan ju köra liksom det. Ni vet. Jag sitter här bara för pappas skull. Sen ska jag känna att jag är helt säker till körkortet. Nej men jag kan faktiskt, alltså jag vet jag skryter om det alldeles mycket men jag kan köra. Jag kanske borde trappa ner lite på mitt skrytande. Det är bara typ teorin och sånt jag ska. Så ingen kommer. Det är bara teorin och så som jag ska plugga extra på. Sen så kör vi. Körkortet. Here I fucking come. Vet, här har man backat ut här själv och allting kört. Så se där. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Ja. Hej. Vad vi ska åka. Vi skulle kunna köra upp till jätten. Ja, kom igen. För jag ska köpa chips. Till mig? Nej. Till gubbarna imorgon. Ja, ni är allt chipsgoa ni. Nu ska vi se. Det här är det här jag tränar på körskolan. Nu ska jag nämligen se här då vart bilen är. Hur nära. Alltså nu känner jag så här att jag är nära kanten där jag har parkerat. Nu ska vi se hur nära jag är. Jag tror att jag ligger... Jag tror jag ligger kanske typ så här ifrån kanten. Och det är typ det jag vill. Men vi ska se. Ja, lite längre ifrån. Jag skulle kunna ställa mig närmare. Hon har ställt sig exakt lika långt ifrån. Men det funkar i alla fall. Det är inte aslångt bort. Alltså bilen, liksom, bilen sticker ju inte ut. På parkeringen, vilket är bra. Gud vad mycket folk det här är. Jag brukar inte dela med mig av min Spotify-lista. Eller brukar jag inte gjort det. Men en lista som inte är min lista utan det är Spotifys lista. Det är den här Tropisk House eller Tropical House. Och det är just nu min favorit. Alltså jag gillar min egna lista jättemycket men den här. Alltså jag vet inte om det är att jag bara, åh sommar. Eller alltså det är så sköna låtar. Alltså jag måste ta på någon här. Ni kommer inte hinna höra så mycket eftersom det är copyright på typ 8 sekunder. Så att ni får 8 sekunder av låten. Det här är så somrigt. Nu kommer han. Jag tittar ju där borta och tänkte, fan, de har tagit och köpt stuck i förbi. Nej då, så det här. Frukt, nyttigt. De ser det typ inte. Nej. Vad gott, kolla vad lyx. Kan vi ta en jordgubbe här innan vi startar? Mm, oh my god. Det var det godaste jordgubben jag någonsin ätit. Tack. Tack.